Jag tror vi har honom där han vill ha oss, tror jag. Nej, vi är klara med det här. Okej, och en, och två, och tre, kör! Egon, testa med din dator! Den här låter riktigt avskyvärt, Slimer. Men var är Egon? Vi skulle knäppa Arson, en demon från underjorden. Egon sköt med destabilisatorn, men något gick på tok. Den baktände. Vänta lite, försöker ni säga mig att... Jag är rädd för det, Janine. Jag kan det mig själv. Det är ingen anledning till självanklagelse, Ray. Vad hände, Inni? Egon? Hey, all right. Egon, gissa om jag är glad att se det. Vad hände? Fy tusan, vad du skrämde oss. Egon, det är faktiskt du. Det är problemet. Det verkar som om energirekylen har destabiliserat min molekylärstruktur för gott. Va? Med andra ord, du är ett spöke. Inte tekniskt, eftersom jag lever än. Men i alla praktiska avseenden, ja. Häftigt, ja! Totalt protektoplasmisk konvektion. Kan du göra det kompakt? Få se. Bättre än så går det inte, Ray. Ta det bara lugnt. Det måste finnas ett sätt att vända om processen. Jag hoppas det, för jag kan känna hur destabiliseringen fortsätter. Jag beräknar att det bara är ett dygn kvar tills jag har upplöst fullkomligt. Då måste vi göra något fort! Goda nyheter! Datorn säger att vi kan konstruera en molekyl fasförstärkare som löser problemet. Vad blir den beräknade kostnaden, Ray? Bara 78 632 dollar. Jag vet vad man köper positronkretsar till grossistpriser. Du ser vårt bankkonto ut, Janine. Hört om valutaflöden? Vårt är en glaciär. En liten glaciär. Okej, då får vi dra in stålar så vi kan rädda Egon. Vi vet inte exakt vad det är, men det spräcker vår produktionsplan. Bara lugnt, hans godis. Vi ska göra mandelmassa av ert spöke. Nej, ha mitt godis! Vi tar honom. Milda makten! Var tog han vägen? Får inte in någon strålning. Stoppa undan den här. Den behövs inte. Jag kan känna vad spöket är. Kan du? Här då. Jag antar kaka söker maka. Han är mycket nära. Hey!
Jag kan tänka mig sämre ställen att jobba på. Det tycks hänga på mig. Bo! Hoppa, hoppa dig! Snyggt uttänkt, Egon. Var är Peter? Här! Kan vi åka hem nu? Inte förrän vi drar ihop stålet till förstärkaren. Och bäst vi skyndar oss. Jag tror vi har slagit Guinness rekord för spökfångning idag. Och vartenda korvör vi tjänar gick åt till den där molekylärförstärkaren. Så var det klart. En destabiliseringskorrigeringsmojäng. Egon! Egon! Ja, börjar lösas upp. De här energivågorna ska rädda dig, Egon. Det är för sent. Nej, Egon! Nej, det får inte gå så här. Det måste finnas något vi kan göra. Det var spännande. Vad är spännande, Ray? Kan man tänka sig? Han lever än. Va? Ja, tydligen vände förstärkarstrålen polaritet på neutronflöde och Egons integrerade vågstruktur. Slutsatsen, var är han? Han förflyttade sig nedre världen. Jo! Ni hörde va? Egon är okej. Han är i... nedre världen? Åh nej. Okej, där är Nederländerna. Holland inte så långt bort. Holland? Inte Nederländerna, Janine. Låt mig förklara. Nederländerna är ett annat dimensionsplan. En sorts limbo. Läskigt ställe. Fullt med demoner som den vi fångade tidigare. Och förtappade själar som inte blir insläppta högre upp. Finns ingen väg in för andra än spöken. Och ingen väg ut för andra än mäktiga demoner. Med andra ord, Egon fick en enkelbiljett till ingenstans. Struntprat. Jag vill inte höra mer. Du fick dit honom, Ray. Nu får du se till att få honom ut. Jo visst, det finns en tänkbar utväg. Den är farlig. Du, det är för Egon, Ray. Okej, vi kör. Okej, allt är klart. Så länge vi bär dem här kan vi komma tillbaka inom en timme. Och de är inställda på att ta tillbaka 4 andar istället för 3. Vi kommer alltså tillbaka med Egon om vi kommer tillbaka. Ja, just det. Sätt farsan in. Lycka till, grabbar.